And then, ja. God morgon. God morgon. Nu har vi just dansat en nya klass och jag vill fråga de här två otroligt vackra damerna. Vad är det bästa med nya? Det har gett mig en enorm glädje i rörelse. Okej. Okay. Ja. Och det är både för kropp och själ. Man kommer som ny ut härifrån varje gång. Verkligen. Är det sant? Det är sant. Och hur länge håller ni på att dansa nya? Hur länge vi håller på? Ja. Många år. Cirka 10 år. Ja. Och känns det som det är någonting ni kan hålla på med hela livet? Ja, absolut. Absolut. Mm. Tack så mycket. Vi ses nästa gång. See you next time.